ikväll i tvåan. We want you to be our top executive creative consultant. You mean I'm fired? No. Yes. No. Livet tar oväntade svängar. Nej, that's not us. Your card was in her pocket. Okay, we do have one just like it, so I'll take this one to make up the set. My old professor wants me to help him write a book on nuclear terrorism. I'm going to Iraq. A book? Stressad, rädd och förbannad ny komediserie ikväll i tvåan. Rösta fram vilka som ska sitta här. Motståndet mot Castro är som starkast. Nu återstår knappt ett dygn. Det här är ett rätt så typiskt bankkontor. Jag blev så trött på det, att hålla på och bli skuffad fram och tillbaka och aldrig få veta riktigt vad som händer. SVT:s utrikeskorrar, som du aldrig sett om tidigare. Korrespondenterna, seriestarten 13 mars i tvåan. Adolf Hitler är kanske minst känd för sina akvarellmålningar. Om det nu var han som tecknade de tavlor signerade A. Hitler 40. Lite senare ikväll diskuteras saken ingående när museimannen Hakvag visar upp sitt fynd i talkshowen Grosswald 22.50 i den här kanalen. Nu här i tvåan släpper vi fram KG Bergström med panel och gäster. Rakt på med KG Bergström, kvällens gäster, Carl Bildt och Susanna Kallur. I panelen, Ebba Sävborg och Lena Hjelm-Wallén. Välkommen Carl Bildt. Tack. Idag erkände Sverige Kosovo som självständig stat. Ser du några risker med det? Det finns alltid risker med detta när man upprättar nya stater, och i synnerhet när man gör detta som i det här fallet utan förankring i säkerhetsrådet, utan förankring i något fredsavtal, utan förankring i något annat avtal. Vilka risker ser du? Riskerna att det leder till spridningseffekter och att man får då konfrontationer och konflikter i det samhället. Det är 90% kosovoalbaner, men det finns minoriteter som är betydelsefulla eller i regionen. Och det är därför det är viktigt att vi kombinerar detta med ett starkt europeiskt ansvarstagande. Vårt erkännande är en del av ett gemensamt europeiskt ansvarstagande för stabiliteten och för utvecklingsförutsättningar både i Kosovo och för Serbien. Men utan risker i situationen på Balkan aldrig. Serbiens utrikesminister har hotat med ekonomiska sanktioner. Vad skulle det betyda för svensk exportindustri? Tror jag inte, men vi har ett starkt intresse av att medverka i den ekonomiska utvecklingen på hela Balkan. Om du tittar på vad vi behöver göra i hjälpinsatser, så handlar det väldigt mycket om att hjälpa Kosovo att komma på fötterna. Det är en mycket, mycket svag och mycket, mycket besvärlig ekonomi. Men varför tror du inte på ekonomiska sanktioner mot svenska exportföretag? Nej, för jag tror inte på det. Jag tror att de svenska företagen där, IKEA till exempel, diskuterar etableringar, och det välkomnas också av de serbiska myndigheterna. Och vi har ett rätt bra namn i Sverige i hela denna region. Bland annat därför att vi har haft en rätt balanserad politik. Vi har inte stått entydigt på den ena eller den andra sidan i de olika konflikterna, utan vi har, tror jag, uppfattat som försök till medlande, försök till förmedlande, försök till försonande. Det här har ändå lett till en diplomatisk kris mellan Sverige och Serbien. Serbiens Stockholms ambassadör kallas nu hem. Du träffar honom på eftermiddagen idag. Vad sa han till dig? Jag bad honom komma upp, för att jag visste ju att han hade en instruktion hemifrån att han skulle protestera och lämna Sverige, hemkallas för konsultationer. Så han överlämnade den protestnot som Serbien överlämnat till alla länder som gör detta erkännande. Och sen hade vi ett, som jag tycker, mycket bra samtal om hur situationen hade uppkommit, vilka faror, vilka möjligheter som ligger i detta. Och så hoppades vi att vi snart, i alla fall efter en kanske besvärlig period, kan återupprätta förbindelserna fullt ut. Vad är det för praktisk betydelse att man inte har någon ambassadör i Stockholm? Alltid nackdel ambassadör och har sin betydelse när det gäller den politiska dialogen. Nu ska man inte överdriva det. Det här är från Serbiens sida att se som en del av de politiska och juridiska markeringar som Serbien gör. Man hemkallar ambassadörer, man kommer säkert att driva frågan i Förenta nationerna. Det är fullt möjligt att man kommer att driva olika typer av legala processer, till exempel i internationella domstolen också. Det är väl inte så konstigt egentligen att ett land som upplever att man orättmätigt har berövats en del av sitt territorium reagerar.
Och vi ska ha en viss förståelse för den reaktionen. Samtidigt som jag tror att Serbien i framtiden blir ett bättre land om man slipper den börda som Kosovo-problemet faktiskt har varit på den serbiska utvecklingen. Men det kommer ta sin tid när vi kommer till en mer balanserad situation igen. Vad är din kommentar till utgången av ryska presidentvalet? Jag har inte sett någon kommentar hittills av dig. Nej, Fredrik Reinfeldt kommenterade, jag kommenterade något mindre. Jag kommenterade ju när man utsåg Dmitrij Medvedev som kandidat. Sen var väl valet kanske mindre dramatiskt om jag uttrycker mig försiktigt. Det var inte mycket. Har valet och valkampanjen gått schysst till? Det har inte schysst och schysst. Det här har inte varit ett val som har uppfyllt de krav som vi har på ett demokratiskt val. Det är fullt möjligt att Dmitrij Medvedev hade blivit vald om det hade uppfyllt alla de krav som man ställer på fri debatt och låtit till exempel Kasianov och andra kandidater också ställa upp. Men det finns en viss nervositet i den ryska ledningen och man vågar inte släppa fri den, tror jag, demokratiska potential som faktiskt finns i Ryssland. Är Medvedev en bättre demokrat än Putin? Det vet vare sig du eller jag. Vi kan konstatera att han har i det han säger så framträder han idag som en mera liberal person. Då kan man säga att så har också Putin låtit under perioden. Han har ju inte den bakgrund, säkerhetstjänst och sådana där saker som Putin hade. Utan det här är det en fördel eller nackdel? Ja, det skulle jag närmast betrakta som inga fördomar mot säkerhetstjänst i och för sig. Men det är ju mera en fördel än nackdel. Han är en ung person. Han har varit relativt liberalt inriktad. Han kommer från Sankt Petersburg. Men hur den ryska politiken kommer att utvecklas efter det att han tar över i början på maj och efter det att politiken successivt formas under de kommande åren, det återstår att se. Formellt så är det så att den ryske presidenten har mycket större makt än premiärminister. Han kan sparka Putin om det nu blir han som blir premiärminister. Absolut. Hur tror du det här tandemparet kommer att fungera? Ja, det återstår att se, men om du tittar på den ryska politiska historien och ryska politiska strukturen så är det ju presidenten som har makten, som du påpekar. Och traditionellt har det varit som så att det är presidenten som står för det goda. Och sen så sparkar man premiärminister där det är problem. Och problem är det alltid ett sådant stort land som Ryssland som genomgår så stora förändringar också. Så att, och makten ligger i Kreml. Den som sitter bakom de höga röda murarna. Det är dit de går alla och vill ha besked om säkerhetsfrågor eller om ekonomin eller om utrikespolitiken. Och där kommer Dmitrij Medvedev att sitta. Så förr eller senare, oavsett man har tänkt, så är det där som makten kommer att sitta. Och då återstår att se hur den kommer att utvecklas. Om den ryska politiken kommer att nu gå tillbaka till en kanske mera liberal inriktning eller om de auktoritära tendenser som vi har sett framförallt under senare delen av Putin-perioden om de kommer bli ännu allvarligare. Ändå är det ju Putin som har utpekat honom till sin efterträdare. Det är troligt att han verkligen har gjort det då i tro att Medvedev ska styra honom. Du borde intervjua Vladimir Putin på den punkten. Jag har ännu inte fått tillgång till honom. Nej, så kan det vara. Alltså, Putin har ju, om jag ska säga något positivt om honom, ska man göra, så har han ju respekterat den ryska författningen och han har faktiskt avgått. Sen är han en relativt ung person, så det är kanske inte alldeles onaturligt att han försöker vara kvar på ett eller annat sätt. Men åtminstone är det min bedömning att med den ryska författningen, med den ryska politiska traditionen, så är det presidenten, oavsett vem presidenten har, som har den yttersta makten. Sen tror jag vi kommer få se politiska förändringar i Ryssland under, säg, de kommande ett eller två åren. Det tog ett bra tag innan vi såg vad Putin-perioden skulle komma att innebära. Jag tror det kommer ta ett bra tag innan vi ser vad Medvedev-perioden kommer att innebära. Och om vi kan påverka den i positiv riktning eller mer liberal riktning så kan vi självfallet försöka göra det. Det finns många som anser att du tar inte tillräckligt avstånd då från de avarter som finns i Ryssland. Nu får du chansen. Säg det värsta du kan säga om läget i Ryssland. Nej, men jag är utrikesminister. Min uppgift är inte att säga det värsta. Min uppgift är att se till att vi har bra relationer med olika länder. Och att värna de värden som vi faktiskt står för. Det kan gälla hur demokratiska val ska vara eller frihet i media eller opinionsbildning. Men samtidigt ska vi försöka medverka till en övergång, en omvandling av detta Ryssland som är i god riktning. Jag tillhör med dem som jag brukar säga ibland att vad gäller Rysslands utveckling så är jag ibland pessimistisk i det korta perspektivet. Speciellt under de senare åren har det funnits anledning att vara det. Men jag tror att jag är en långsiktig optimist. Detta är ett europeiskt land, det är talangfulla människor. De har ett fruktansvärt arv från kommunisttiden. De har enorma strukturella problem de måste komma till rätta med.
Men på lång sikt tror jag det finns förutsättningar för både demokratisk och europeisk utveckling i Ryssland. Sen hoppas jag att den långa sikten kan infinna sig utan att vi behöver gå igenom en alltför hård nationalistisk, alltför hård auktoritär period som det finns tendenser till nu. Okej, där lämnar vi Ryssland. Lars Danielsson har nu sökt sammanlagt 17 lediga tjänster i utrikesförvaltningen. Får han någon av dem? Ja, han har väl ett jobb. Ja, men får han något av de jobb han sökt? Det vet jag inte. Men för vi har ju, han har ju ett jobb på utrikesförvaltningen. Och vi har ju de som arbetar på UD, både de som arbetar inom landet och de som arbetar utomlands. Och sen så med det system som är nu så söker de flesta en förfärlig massa olika tjänster. Men jag har ingen svar på den frågan, liksom om andra ambassadörsutnämningar som kommer att ske eller inte kommer att ske. I fjol sökte han 8 tjänster, fick förord till 4 av dem från UD, så kallad personalberedning där chefstjänstemän sitter. Ändå fick han inte någon av tjänsterna, och det anses i UD att du har en hang-up när det gäller Danielsson. Är det inte dags nu att dra ett streck över vad som har varit och faktiskt ge honom en tjänst som motsvarar hans kompetens? För det gör ju inte de uppgifter han har idag. Ja, han är väl inblandad i, eller det har väl ett uppdrag när det gäller internationella handelsförhandlingar för närvarande. Som jag utgår från att han sköter, jag är inte närmare informerad. Han förbereder någon UNCTAD-konferens. Ja, det är precis, det är internationella handelsförhandlingar. På ganska... Ja, UNCTAD är inte alldeles oviktigt. Jag tycker inte du ska nedvärdera de internationella handelsförhandlingarna. Enligt mina uppgifter så har statssekreteraren i statsrådsberedningen HG Westberg gett besked att nu får UDs ledning se till att hitta en lösning på Danielsson-problemet. Vilken betydelse har det för dig? Ja, det är möjligt att han har gett det beskedet till dig, men han har inte gett det till mig. Jag vill inte säga till vem han har gett det, men han lär ha framfört det enligt mina uppgifter. Och då är frågan vilken respekt har du för honom? Ja, det är en helt annan frågeställning. Nej, men vi har en situation där vi har bland annat en övertalighet på UD. Vi har rätt många som befinner sig i kategorin ambassadörer eller närheten av ambassadörer som söker tjänster. Jag håller på att, dessvärre kan man säga, dra ner ambassader. Nästan alla söker en förfärlig massa tjänster. Jag har stor respekt för detta. Och vi försöker att hitta lämpliga positioner för de olika kompetenta befattningshavare vi har. Och jag vill understryka att vi har fler än en kompetent befattningshavare på UD som söker olika typer av tjänster. Och det sker i laga ordning. Okej, jag inser att vi får inget besked. Vi kommer att utannonsera ett 30-40-tal olika tillsättningar ute i världen under loppet av de närmaste månaderna. Men du är inte beredd att ge besked om man får någon av de 17 tjänsterna han har sökt nu? Nej, för det vet jag faktiskt. Okej, då går vi över till amerikanska presidentvalet. Det är idag primärval i 4 delstater. Texas och Ohio är de tyngsta. Mm. Vem är din favorit i amerikanska presidentvalet? Nej, men för att upprepa det, jag är svensk utrikesminister, jag är inte amerikansk väljare. Svenska statsministern har redan sagt vem som är hans favorit, Barack Obama. Det var inte riktigt så han sa. Utan jag såg på tv, KG. Jag lyssnade på dem i en timme live. Men i alla fall, nu är frågan vad jag tycker. Det finns ju intressanta inslag i alla dessa kandidater. Jag tror att vad gäller vissa frågor, till exempel en kanske mera öppen inställning till internationellt samarbete. Jag tror att när det gäller klimatfrågorna så kommer vi se en förändring i amerikansk politik. Jag är oroad av vissa andra inslag. Vad gäller de protektionistiska tongångarna till exempel som finns i del av den amerikanska valrörelsen. Varför törs ni moderat inte säga att det är John McCain som ni håller på, vilket borde ha rätt upp? Ja, men du säger ju själv att partiordföranden inte gör det. Jag undrar varför han egentligen inte törs. Men nu ställer jag frågan till dig. Du får reda ut det här frågan till dig. Ja, men jag är en svensk utrikesminister. Jag ägnar mig inte åt att kora vinnare eller förlorare i andra länder, speciellt inte i demokratiska val. Spelar det någon roll för Sverige om det blir en demokratisk president eller en republikansk? Nej, det tror jag inte. Den konkreta innehållet i politiken spelar ju självfallet roll. En öppnare amerikansk inställning när det gäller klimatförhandlingarna, jag tror det är på gång. Nästan oavsett om du tar de här 3 kandidaterna så rör de sig, om jag får använda det ambitiösa uttrycket, i svensk riktning. Jag hoppas att det blir en tydlig inställning när det gäller frihandelsfrågorna. Jag hoppas att man fortsätter ett engagemang för fredsarbetet i Mellanöstern som är viktigt. Jag hoppas att vi får en fortsättning på den mycket bättre dialog mellan Europeiska unionen och USA som vi har etablerat under de senaste åren. Det här kan vi inte veta. En valrörelse, det sägs mycket om valrörelse som kanske inte är så relevant efteråt. Okay. Och då ska vi ha goda relationer oavsett vem som blir vald. Med det ber jag att få tacka dig, Carl Bildt. Nu ska vi intervjua en helt annan person. Välkommen till programmet, Susanna Kallur.
Du har talat om att det känns som att en häckdjävul har tagit över din kropp när du har varit i så bra form i vinter. Berätta, hur är den känslan? Ja, alltså... Häck är lite roligt. Man måste ju tokmaxa över häckarna. Och ändå måste det ju vara ganska kontrollerat i och med att man har ett visst avstånd som man måste ta tre steg på. Så det där med häckdjävul, det är väl mer... Alltså när det bara går av sig självt. Man behöver liksom inte tänka eller man försöker eller inte ens. Utan det bara rullar på av sig självt. Och är det en starkare känsla du har haft än tidigare år? Att det har fungerat bättre än tidigare? Ja, det är det nog. Eller jag hittade den lite i slutet av sommaren också. Förra sommaren. Det som har gjort att du nu har slagit världsrekord i vinter, är det att du är snabbare eller att tekniken är bättre? Eller är det båda? Jag tror att det är båda. Jag känner mig fysiskt starkare än någonsin förut. Jag har inte sprungit någonting slätt, så jag vet egentligen inte vad jag har för personligt rekord där nu då. Men om det kanske är bättre eller... Men det är båda. Både tekniken och snabbheten har lyfts ett snäpp. Nästa tävling är ju då inomhus-VM. Du hoppade över in SM, du har varit magsjuk. Hur är läget inför VM? Ja, det hade ju kunnat vara en lite skönare uppladdning, men det känns rätt bra. Det blir alltid så där. Man kan aldrig riktigt veta hur en period inför ett mästerskap ska bli. Man åker på sjukdomar eller små skador och grejer. Så att det går aldrig att förutse någon perfekt uppladdning, så där, utan man får ta det lite som det kommer. Kan det vara så att den här toppformen som du hade för några veckor sedan, att du har passerat den? Nej, jag hoppas att det ska kunna bli bättre också. Jag har fått en del bra pass här innan magsjukan och så idag också. Så, ja, jag tror att det ska kunna gå att göra lite bättre. Vad anser du själv? Inomhus tävlar man på 60 meter häck, utomhus på 100 meter. Vad anser du själv att du är bäst på? Just nu känns det ju som att det är 60 häck. Om man jämför mitt personliga rekord inne och ute så är det ju 60 häck. Men om jag skulle springa 100 häck idag så vet jag ju inte hur det skulle bli då. Men... Det är ju lite fascinerande därför att en del experter beskriver ju dig som att du inte är alltid så startsnabb, vilket ju borde missgynna dig då på en kort distans som 60 meter och att du skulle kunna hinna kompensera det på 100 meter. Men är det då de sista 40 meterna som ställer till? Det där med att jag inte är startsnabb, jag tror att det handlar om reaktionen alltså från att startskottet går till så att jag börjar springa, för min acceleration är bra. Så att jag tror det är reaktionen de pratar om då, och sen är det ju så att jag har ju absolut mest att utveckla sista 40 metrarna. Det är där jag verkligen kan kapa tid i framtiden. Och hur gör man det? Ja, alltså det är mest genom att träna specifik uthållighet. Då köra kanske 10-12 häckar på träning. Och verkligen pusha sig själv och bli bättre på det. Har du några problem med att OS går i en diktatur som förtrycker oppositionella? Ja, alltså, det är en svår fråga det där. Det är klart att det känns ju inte optimalt. Det gör det ju inte. Men samtidigt så har IOK bestämt att det ska gå där. Och så länge SOK inte säger något annat så tänker jag åka dit och tävla ändå. Du är en av våra folkkäraste idrottsutövare. Kanske någonsin rent av. Vad betyder det för dig? Ja, alltså... Jag tror det är svårt. Det är nog svårt för mig att ta in och överhuvudtaget tänka att det är så. Men samtidigt så är det ju fantastiskt kul, den uppskattning jag får när det går bra för mig. Så är det ju många som skickar brev och många som hör av sig. Ja, det finns ju ett annat kvitto, och det är ju svenska folkets omröstning om Jerringpriset, där du år efter år kommer före världsmästarinnor som Carolina Klüft och Anja Persson. Hur känns det? Ja, alltså, det är svårt att... Det är fantastiskt roligt att folk gillar det jag gör och så. Vinnare Susanna Kallur! Men sen är det ju
Det är så himla jämnt också. Det är många som har presterat väldigt mycket bättre än mig också. Så att... Men som inte ändå blir lika omtyckta. Nej, jag vet inte vad det beror på. Häck är ju också en väldigt tajt gren. Det är så små marginaler som avgör, så det är väldigt spännande. Kanske det är det som bidrar, att det är dramatik. Du har ju, som de flesta förmodligen vet, en tvillingssyster. Och till skillnad från dig då, som i vinter presterar bättre än någonsin, så är hon ju skadad, vad jag förstår nu. Är det några problem då att det går så jättebra för dig och att det har gått lite sämre för henne då, delvis beroende på skador liksom i eran relation? Nej, mellan oss är allt som vanligt. Vi har ju tävlat mot varandra sedan barnsben, så att vi är nog ganska luttrade vid det där att den ena slår den andra. Och det har växlat också väldigt mycket med åren, så jag har också fått stå ut med det. Ja, just det. I VM i Helsingfors var det hon som gick till häckfinal, men precis, inte du. Mm. Men det var okej för dig. Ja. Du är fascinerande nog både svensk och amerikansk medborgare. Och det har påstås att du ska rösta i presidentvalet i USA. Ska du det? Ja, jag tror faktiskt Jenny har ringt idag till ambassaden också. Vi ska kolla upp det där med... Det är väldigt omständigt med papper hit och dit och man ska skicka efter olika och grejer. Och... Ja, det var svårt. Vi tänkte göra det förra gången. Precis, för man ska registrera sig bland annat. Ja, registrera sig och allt det här. Och... Så förra gången det var val där, så var vi ute allt för sent i tid. Så jag kanske ska berätta att det beror på att din pappa då var hockeyproffs, och i och med att du är född i USA så blir du då dubbel medborgare. Mm. Vem tänker du rösta på? Ja, den som vinner av Obama och Clinton. Och just nu då, vem av de två håller du på? Det är svårt att säga, jag vet inte riktigt. Alltså det är ju, det vore ju fantastiskt kul med en kvinna. Å andra sidan så vore det också kul med en svart kille. Så det är... Men någon republikan överväger du inte? Nej, det gör jag inte. Lycka till först nu i VM och kanske framförallt i OS. Tack så mycket. Välkomna nu Lena Hjelm-Wallén, före detta socialdemokratisk utrikesminister, och Ebba Säfborg, Rysslands expert. Var det rätt att erkänna Kosovo idag, Lena Hjelm-Wallén? Ja, det finns ingen annan möjlighet. Det skulle inte gå att tvinga tillbaka Kosovo till Serbien. Och därför måste det ju förr eller senare erkännas. Jag hade ju önskat egentligen att man hade erkänt, eller klarat av de här erkännande frågorna redan direkt efter det krig som var 99. Har du någon åsikt om det var rätt eller fel? Ja, jag kan väl hålla med om att det kanske inte fanns så många alternativ. Men samtidigt är det naturligtvis en känslig fråga rent folkrättsligt. FN har ju faktiskt inte godkänt det här. Då lämnar vi Kosovo och går över till ryska valet. Vad betyder valet av Medvedev till rysk president, Ebba? Ja, det får vi ju se. I rätt stor utsträckning så har ju Medvedev bara sagt att han ska fortsätta den politik som Putin har fört. Sen får vi ju se hur sant det är och vad han... Om ett eller två år vet vi mera. När det gäller förhållandet till exempelvis EU-länderna och Sverige, så tror jag inte att det blir någon större skillnad. Vad tror du, Lena Hjelm-Wallén? Nej, jag måste säga samma sak som alla andra, att man vet inte än. Och det är lite konstigt när en person väljs till ett ämbete och så vet man inte vad vederbörande står för. Vad tycker ni om valkampanjen och valet? Hur schysst har det varit? Ja, det har väl påpekats många gånger att det var väldigt regisserat från Kreml det hela. Men varför gör man det när det ändå allt tyder på att de ändå hade vunnit? Ja, det är många som frågar sig det, för Medvedev hade säkert vunnit ändå. Men, och varför man hindrar en sån som Kasian att få ställa upp är väldigt svårt att förstå. Han kanske hade fått 2%, och vad skulle nu det göra? Men man måste komma ihåg att Kremlförvaltningen just nu domineras av folk från, med rötter i säkerhetstjänsten. Och de vill ha kontroll. De vill veta vad som händer i förväg, så att inte folk går och gör något dumt. Hur ser du på valet och valrörelsen? Nej, det är, själva valrörelsen har ju inte funnits. Så det är, jag tycker att vi ska titta på det här med mycket kritiska ögon och inte låta det bara glida undan. Ryssland är för viktigt för att det ska nästan få fortsätta i det här quasi-demokratiska skicket som det är just nu. Vi måste ställa krav, vi måste vara tydliga, vi måste få vara med och påverka i Ryssland. Och är det för otydligt, tycker du?
Jag tycker när jag lyssnar på Carl Bildt här så tycker jag att det är lite undanglidande. Det är inte de här tuffa kraven som man egentligen borde ställa. Och inte minst Carl Bildt som tidigare har varit en sån Rysslands ätare. Vad är det för krav som borde ställa? Man måste stå upp för demokrati och mänskliga rättigheter på ett helt annat sätt än vad som sker idag. Vi måste, tycker jag, tillåta svenska organisationer att med biståndsfinansiering får vara med och påverka sina motparter, fackligt samarbete, mänskliga rättighetssamarbete med olika institutioner och så vidare. Och det har tyvärr regeringen strypt. Jag bara säger Borg, Lena Wallén säger quasi-demokrati. Hur ser du på ryska demokratin? Kan vi kalla den demokrati? Ja, det är någon slags mittemellan stadium. Mycket är också mycket mer demokratiskt. Och vi måste komma ihåg att även om, som sagt, valkampanjen inte var särskilt fri, det kan man inte påstå, så har enskilda människornas frihet ökat väldigt mycket i Ryssland efter sovjetsystemets fall. Och det är nog vad människorna tycker är viktigast. De får faktiskt bestämma vad de gör nu. De får resa utomlands bäst de vill. De kan läsa vad de vill och så vidare. Och jag tror egentligen att det är inte utlandet som ska demokratisera Ryssland. Det ska vi låta ryssarna göra. Och jag tror att det måste komma underifrån. Och jag tror att en sån rörelse kan komma under de närmaste 5-10 åren. Men i ett av sina fåtal under valrörelsen i Krasnojarsk TV-sändtal så talade vi med Medvedev om väldigt mycket om friheterna. Han hyllade de här stora friheterna. Tror du på det? Att det blir något av det? Vilka friheter menar du nu? Ekonomisk frihet, alla de traditionella stora friheterna. Ja, det finns ju en form av marknadsekonomi idag som man kan starta företag och väldigt mycket. Så att, som jag sa, människornas frihet har ökat, de enskilda människornas. Däremot är det ju väldigt svårt fortfarande att få så att säga ett politiskt inflytande i form av nya politiska partier och sånt. Men det är kanske nästa steg, och det vet vi inte hur länge det dröjer. Den nya presidenten är ju handplockad av Putin. Vem kommer att bestämma, premiärministern eller presidenten, Lena? Till att börja med tror jag att det är Putin fortsättningsvis också. Jag tror inte annars att den här handplockningen hade skett. Så jag menar att även om det måste naturligtvis demokratiseras underifrån, det är självklart. Men det är just därför som våra krav och våra kontakter på alla sätt där vi kan påverka med demokrati och mänskliga rättigheter är så viktigt. Att annars så nöjer man sig bara med att ja, men det blir bättre materiellt, och det har ju Ebba helt rätt i. Det har det ju blivit för ryssarna. Till sist då ska jag gå över till amerikanska presidentvalet. Vem är din favorit i amerikanska presidentvalet? Ja, jag är så nöjd med att Demokratiska partiet har två så jättebra kandidater. Jag förstår Sanna Kallur här som inte riktigt vet vem hon ska rösta på. Jag lutar åt Barack Obama. Även om du är rysk expert, har du några åsikter om vem du skulle ha som amerikansk president? Ja, det där är lite vanskligt, för å ena sidan vill man ju väldigt gärna att det skulle bli en kvinna. Och å andra sidan, som sagt, så verkar ju Obama, han står för ungdom och förnyelse och så vidare. Samtidigt tycker jag det är lite kusligt att det är väldigt svårt att veta vad det egentligen är för politisk skillnad mellan dem. För det har jag åtminstone inte lyckats luska ut genom att läsa svenska tidningar. Det är ju ändå samma parti, så att det kan inte vara så konstigt. Okej, med det får jag tacka er båda. Tack för att ni kom. Sjukvården tycks hålla på att bli en het fråga mellan regering och opposition. Egentligen är det lite ologiskt. Det är framförallt Socialdemokraterna som profilerar sig i den frågan, trots att det i socialdemokratiska landsting vårdköerna är alla längst. Men inte heller regeringsalliansen har mycket att skryta över. Den lovade kortare köer, men resultatet hittills är knappast entydigt. Antalet patienter som fått vänta längre än 90 dagar på besök i specialistsjukvården har ökat jämfört med april 2006 då det var socialdemokratiskt styre. Däremot har antalet som fått vänta på specialistbehandling eller operation mer än 90 dagar minskat något. Så båda blocken bör nog vara försiktiga med att profilera sig just på sjukvården. Tack för att ni tittade ikväll. Nästa tisdag får ni träffa en svensk som för några år sedan blev världskändis och en nagel i ögat på världens mäktigaste regim. Dessutom en ung kvinna som blev kändis över en natt när hon till synes oberörd rapporterade direkt från krigets Bagdad. Ha det bra tills dess.
det här ser bra ut, tycker jag i alla fall. Skavsen sitter rätt och dubbelhakorna är med. Pensionärer bakom kameran. Kommer jag med min lilla rullator? Vad tycker du vi skulle tala om? Ovanliga dokumentärfilmare reflekterar över livet och vardagen. Du skrattar, va? Jag har hela mitt liv i gubbar. Från början och till som jag hoppas att det slutar. Det vi minns och det vi gör. Söndag i tvåan. Talkshowet Grosvold fortsätter med gäster från hela Norden. Vi må svälja och det syns jag är väldigt grejt. Var tisdag klockan 22:50 i tvåan. Vi ses. Komediserien Coupling sändes för en tid sedan här i SVT. Nu har seriens producenter varit kreativa igen. Och den här gången handlar det om hur det känns att som vuxen ha passerat sitt bäst före datum och allt vad det nu kan innebära. Och låt mig citera en av rollkaraktärerna. Så här säger Martin. Jag vill vakna varje morgon, ta min portfölj och gå till ett stort kontor där jag kan skrika åt folk. Och med det uttalandet ser vi det första avsnittet av Stressad, rädd och förbannad.